Situationen är inte beroende av kroppen. Det är kroppen som är beroende av situationen. Simone de Beauvoir, 1995. En verksamhet som inte öppnar mot framtiden leder tillbaka till immanensens förfänglighet. Men känner att vårt hjärta dras oemotståndligt utan val in mot ett okänt hemmets kval. Nej, in mot ett okänt hemmets hav som sorlar djupt i snäckans skal.